Sluta då, det är inget kul. Jo, det är jävligt kul. Nej, det är fan inte kul. Vad fan, lägg av då. Lägg av nu. Det är så jävla roligt. Har du ingen humor eller? Jo, jag har jävligt mycket humor. Men du är jävligt tråkig. Jag fattar inte vad jag gör här med dig. Jag är så jävla trött på att gå omkring här. Det är en jävligt misslyckad kväll, bara så du vet. Du har väl ingen val? Var skulle du annars varit? Vad fan snackar du om? Jag fattar inte vad jag snackar om. Du, jag har alltid varit så jävla snäll mot dig. Det är ingen som vill umgås med dig. Fattar du det? Va? Du gör ju ingenting. Du säger ingenting. Du känner ju ingen. Alltid samma jävla tråkiga skit. Vad fan skrattar du åt? Va? Så glömmer du den där jävla nyckeln. Du skulle kunna tappa bort din egen röv utan att märka det. Vad fan ska du nu då?